hej. Man brukar säga att tiden går fort när man har roligt. Och det stämmer ju verkligen. Jag pimpelfiskar ju, och det är ju det roligaste man kan göra. Det vet ju alla. Och när man gör det, då går tiden väldigt fort. Till exempel när man är på en tävling. En tävling brukar vara 4 timmar oftast. Och då går ett startskott och så börjar man fiska. Och när man har pimpelfiskat en halvtimme, då kanske man kollar på klockan. Och då är det bara en kvart kvar på tävlingen. Så är det ju alltid liksom. Och det är ju för att tiden har gått så otroligt fort. Så att det är väldigt, väldigt tydligt att det är så. Sen finns det naturligtvis motsatsen också, att tiden går långsamt när man har tråkigt. Ska man ta ett exempel på det, då kan man ju välja det tråkigaste man kan göra. Det är väl jämnt skägg mellan att titta på Ernst och åka till Ullared. Det är väl de två tråkigaste grejerna man kan göra. Och då, om vi tar Ullared som exempel. Min fru, hon brukar åka till Ullared med jämna mellanrum så här. Och jag brukar inte följa med. Men sen tjatar hon, kan du inte följa med, kan du inte följa med. Och jag visste ju inte hur tråkigt det var liksom, så att jag, okej, jag följer väl med då. Då sa hon att vi måste vara där minst en vecka. Därför att annars hinner man inte gå igenom alla affärer där och sådär. Så bara, ja, en vecka, det är 7 dagar liksom. Det lät väldigt mycket, men ja, vi åker dit en vecka. Vi bokade 7 dagar. Vi skulle bo i någon sån här husvagn de har där utanför. Och så stod man och köade då när de skulle öppna där, och sen öppnar de och så gick alla in i en lång rad med massa med kundvagnar där och in i butiken där och jag var inne där länge liksom, och det var ju skittråkigt liksom, så att jag, ja, till slut gav jag upp, så jag gick utanför där, satte mig utanför på någon bänk där och jag satt där och tiden gick. Och dag ut och dag in, och det var ju så tråkigt. Och jag gick in lite i affären och gick ut igen, och det var ju fruktansvärt. Så tänkte jag, jag måste kolla nu, det måste ju ha gått 7 dagar nu, för alltså, jag har ju suttit här liksom hur länge som helst. Så jag kollade på klockan då, datumet och vad klockan var, då hade det bara gått 5 minuter. Och så bara, i alla fall, så jag fick ju stå ut där hela den där veckan. Men det är ju så här tydligt exempel på att tiden kan gå fort när man gör roliga saker, och kan gå väldigt långsamt när man gör tråkiga saker. Och det här skapar en del problem faktiskt som man inte tänker på. Min fru och jag, vi gifte oss 2005, och då var jag 38 och min fru var 36 år. Sen nu när vi firar 14-årigs bröllopsdag, då visar det sig att jag var 10 år äldre än henne. Och det berodde ju på att tiden har gått så fort för mig, eftersom jag har pimpelfiskat. Medan för henne har den ju i princip stått stilla, för hon har varit i Ullared. Och det här kanske man ska tänka på. Man kan ju säga att det i vårt fall, det är ju tur att klimatet har förändrats, så att pimpelsäsongen är så pass kort som den är nu. För hade det inte varit för klimatförändringarna, då hade jag antagligen varit död för länge sedan.